I högre matematik så kommer ni att jobba lite mer om komplexa tal. Men för att börja med den så, för att förenkla en komplexa tal med som nämnaren har komplexa tal, så tar man, man förlänger nämnaren med konjugaten då. Så vi gör det egentligen. Det är bara det sätt att vi kan förenkla den. Alltså förlänga den. 2 minus i. Det blir därmed 2 minus i. Konjugata till 2 plus i. Så att den här nämnaren blir det realtal. Det är bara 2 gånger 2 är 4. Och sen minus i upphöjt till 2. Det blir den där. Och den här multiplicerar vi. Det blir 8. Och den blir det negativ 4i. Och den blir det negativ 6. Positiv 6i. Och sen den andra blir det negativ 3i i kvadrat. Så har vi, förenklar vi 8 minus 2i minus 3 multiplicerar med negativ 1. I upphöjt till 2 är negativ 1. Så har vi 4 minus negativ 1. För den här är negativ 1 också. Förenklar vi ännu mer så har vi 8 minus 2i plus 3 dividerat med 5. Förenklar vi ännu mer så har vi 11 plus 2i dividerat med 5.